Peter Norlander, första riktiga träningsmatchen kan man nästan säga. 3-2 mot Södertälje. Berätta om dina intryck från matchen. Nej, men det är en helt okej insats tycker jag. Vi vinner matchen. Det är viktigt. Det är viktigt att visa att vi vill vinna. Det lyckas vi bra med tycker jag. Vi gör 3 mål på ett SSK som var duktiga på försäsongen. Vad skulle du säga ligger bakom segern? Nej, framförallt hårt jobb, men jag tycker det är en laginsats. Vi jobbar hårt allihopa. Heino är bra i mål. Vi går runt på 3 femmer och 2 extra spelare och jag tycker samtliga spelare gör ett bra jobb där ute. En stabil laginsats och hårt jobb. Det är skönt att få göra 3 mål. Det är inte dåligt. Är det svårt att spela på 3 femmer eller är det bättre? Man får mer speltid? Ja, nej, men det är ju skönt. Vi brukar ju spela på 3 backpar oftast, men jag tror det är nyttigt för forward också att få mycket speltid och fart på benen, tror jag. Du har varit här ett tag nu, det är din 3:e match med laget. Hur känns det? Hur kommer du in i gruppen och sådär? Nej, men det känns helt kanon. Jag trivs helt suveränt på alla sätt och vis, både hockeymässigt och socialt sett. Jag trivs hur bra som helst. Om du ser framåt nu är det Timrå och Brynäs som väntar, fortsatt elitseriemotstånd. Vad tror du om de matcherna? Nej, men det kommer att bli tufft. Det är 2 bra lag, 2 skridskostarka lag. Det kommer att bli bra värdemätare för oss och nyttigt att få sådana matcher i benen. Det ska bli kul. Speciellt kul att åka och spela i Gävle igen, gamla hemmaarenan. Det ska bli kul. Ja, hur känns det? Du återvänder till Gävle där du har varit några år tidigare. Ja, jag har faktiskt inte tänkt så mycket på det, men det ska bli kul. Det är kul att spela mot gamla grabbarna. Det ska bli kul. Lycka till. Tack så mycket. Tack.